men alltså det här är så roligt Nette. Vi har ju blivit med videopod. Sådär helt plötsligt? Ja, alltså jag tycker det är kul. Jag vet inte vad vi ska kalla den riktigt än. Fine Art-podden? Fotopodden? Ja, någonting sånt där. Det har vi inte tänkt på. Nej, jag vet inte. Vi tänka Jag tror vi kallar det för Fotopodd. Fotopodden? Det låter konstigt, mycket ord. Jag vet inte. Vi får suga på den lite. Vi tänkte i alla fall säga hej och välkomna och vi vi kommer snacka om fotokonst. Allt, inom, allt foto. inom fotokonst. Vi kommer träffa jätteroliga fotografer och artister. Vi kommer resa i världen runt. Oh, oh. Intervjua oh. stora som små fotografer. Mm. Mm. Och allt inom området fotokonst. Faktiskt. Absolut, jag tycker vi ska prata om teknik, vi ska prata om historia, samlande. Och allt. Ja, precis. Så att ni kommer få lära er supermycket, eh, vare sig om ni är helt nya inom branschen, eh, ni kanske är nyfikna på att starta en samling eller bara att man, att man gillar fotografi helt enkelt. Absolut. Ja. Var som helst kan man hoppa in, eller man, bara den att man får träffa på fotografer som, som kommer berätta historiska ögonblick. Mm. Vi hoppas i alla fall att ni kommer tycka att det här är superintressant och kul. Eh, och välkomna helt enkelt. Nu i vårt första avsnitt så har vi ju eh, det stora eh, fantastiska nöjet att presentera en svensk artist och konstnär får vi ju ändå säga. Eh, han fotograferade vad som skulle bli Freddie Mercurys sista turné med Queen. Eh, och du har även gjort ett flertal världskända artister. Han är inte bara sjukt trevlig, han är också väldigt snäll och har rätt, hjärtat på det rätta stället och väldigt snygga skor. Vi hälsar! Sover precis nu. Ja. Vi hälsar Torleif Svensson välkomna hit på vår första fredagspodd. Ja, jättekul! Ja, tackar! Kul att vara här. Hur känns det att vara först? Ja, det är lite pirrigt, men jag vet ju, jag vet ju vad jag tänker visa så att jag är ganska säker på att det blir bra. Du kan vara dig själv. Ja. Mm. Ja, vad vill vi fråga Torleif då, Nette? Jättemycket. Alltså jag, jag tycker det är så oerhört roligt att lyssna på historier bakom framförallt när det är musikporträtt. Som ja. är. Så att jag förväntar mig att du ska berätta lite snaskigheter vad som hände bakom kulisserna. Kan vi kan väl börja med, vad, vad var det som startade allt det här? Då? Jag vet ja. att det hände någonting i London 1984, var det så? Ja, det, det är alltså en, en, på ett sätt kan det vara en jättelång historia, men man kan jag göra den rätt så kort. Jag var i London 1984 på en tjänsteresa i en annan karriär men jag ville gå på rockkonserter. Så att jag såg eh, annonserat i tidningen att Depeche Mode skulle, börja, skulle spela på en, en arena på måndagskvällen. Så jag går dit, ställer mig i biljettluckan och säger här ska det ligga en fax från min redaktion och jag har aldrig jobbat för någon tidning och aldrig haft någon redaktion i ryggen. Så de hittade inte faxen. Eh, jag det. Och då sa jag liksom att... Och jag åkte och ända från Sverige och som är med bilder hem. Det var egentligen bara jag själv som förväntade mig det. Då. Men, mm. ja, men gå in då. Så. På tisdagen så spelade Altra Box i London den veckan. På onsdagen spelade jag Tall. Samma historia. På torsdagen spelade Iron Maiden och på fredagen var Queen på Wembley Arena. Och där var jag. I kameradiket som en av pressfotograferna. Jag fick vara med tre låtar. Och sen fick man packa ihop sina kameror då. Man kunde vara kvar på konserten. Var det alltid så med att man hade tre ja, låtar på det, sig? Liksom. Så är det nog fortfarande. Mm, så mm. tror jag. Det var länge sedan jag plåtade en, en konsert nu, då, men jag tror att det är så fortfarande. Det var ganska häftigt att stå två meter från Freddie när Han, han stod ju inte still vid en mikrofon som ni vet, utan han sprang omkring liksom och var ju ja, bara ett par meter det. ifrån mig. Och basöktalarna, som var i byxhöjd, liksom fick byxorna att fladdra. Mm. Passar, och den här en, energin liksom med Freddie. Mm. Jag hade inte följt, följt Queen så där jättemycket. De startade i 1970. Ja, 70-talet var jag småbarnsförälder. Men så det här blir någon sorts nytändning. på Queen framför allt. Ja. Men sen hör till historien då att jag åkte vidare på min tjänsteresa. Jag hade fem världsartister på mina 50 filmrullar. Det var på den låga tiden. Jag hade lagt dem i min kameraväska som jag hade gömt i bagagen. Fick inbrott i bilen. Kameraväskan försvann. Kamerorna grät jag inte över, men jag grät över att mina filmrullar. Ja. Så jag, det är så. fruktansvärt En Ja, fruktansvärd ja, är. Ja. Men faktum är att de där stulna filmrullarna är anledningen till att, att jag kan visa de här bilderna. Mm. För Jag blir så otroligt fokuserad på den ta nya bilder, framförallt på Queen. Två år senare, två år efter 1984, alltså 1986, i maj så får jag reda på att Queen ska spela på en rockfestival i Montreux i Schweiz. Jag åker dit. Jag ringer till Hent i veckan, frågar om jag ödmjukt kan få vara deras fotograf. De har säkert inget behov av mina bilder, men jag behöver en ackreditering. Jag vill inte chansa en gång till. Jag åker förbi Kodak som jag hade bra relationer med, köpte hundra filmrullar och körde ner till Montreux i ett streck. Fick mina nya bilder på Queen. Men jag ville också snacka med dem, för jag tyckte vi hade liksom... 1984, en gemensam liksom, upplevelse av Sydafrika. Så jag hängde utanför deras hotell, ser att mig, kommer ner i, i får igen, Jag kliver in. Hej, jag heter Thorleif Svensson. Jag är i Sydafrika samtidigt som ni. Säger jag ung, ja, ung, ung. 35-årig, liksom. mm. naiv Svensson. Och uh, han är väldigt artig och, och trevlig mot mig och vi snackar. Och, uh, Sen tycker han liksom, vi har tjatrat en båt på Genevesjön. Ta häng med så kan vi snacka mer imorgon. Och det var då en, en, en liten krus för skivbolagsfolk och pressfolk och, och så jag då. Och vi snackade vidare. Och det är så att det är inte så där svart och vitt med Sydafrika. Det är tio olika afrikanska stammar. Det är boerna, Hollandsättlingarna, det är engelsmän, det är indier och andra asiater. Det är Khaled, alltså Mix. Och, uh, Sydafrika har ju sina, haft sina problem såklart under apartheid. Apartheid fördömer ju alla, men det var inte bara svart och vitt. Och, uh, det där kunde jag då utbyta med. Mm. Mm. Ja, men det var ju alltså, Tänk att bara få bara, men häng med på våran båt. <laughs> ja. Men plåtade du då? På ja, båten men jag hade ju såklart kameran med mig. Ja. Jag var ju pressfotograf mm. Mm. då på den där resan. Uh, och Faktum var att, att det blev några av mina bilder publicerade i Aftonbladet. Jag blev mm. kompis där på den resan. Med Anders Hvidfeldt som då skrev musik i Aftonbladet. Mm. Mm. Måns Ivarsson skrev musik för Expressen och vi ägnade en hel natt åt... Han ondgjorde sig över Queen, opera, rock, wannabees. Liksom. Plus att de hade varit i Sydafrika, det störde honom enormt mycket. Men det var en intressant natt. Mm. Och från den båten då till att du fick hänga med på den här... Ja, men så enkelt var det inte då. Utan, utan jag kom hem till Sverige, jag hade mina Queen-bilder som jag hade då saknat liksom i två år. Jag hade en utställning på NK, en stor vägg utanför skivavdelningen. Många olika artister som jag hade hunnit på min fritid faktiskt under de här åren på 80-talet när jag började med det här. Och det visade sig att Queen ska ha premiär på sin Europaturné i Stockholm, på Råsunda. Det här var året efter Live Aid när mm. Queen verkligen liksom hade kommit igen liksom och blivit superpopulär igen. De hade den bästa... Vilket årtal lever vi på? Live Aid var 1985. Just det. Och uh, deras framträdande var ju mitt på dagen liksom, mm. så det var dagsljus, det var inte den där härliga liksom, uh, scenbelysningen och allt det här. Men de gick in och gjorde något som inga andra artister gjorde. Andra artister de tog ju sina senaste låtar liksom, och passade på att lansera dem. Mm. Queen gjorde ett medley på sina absolut populäraste hits. Mm. Bohemian Rhapsody såklart. Radio Gaga hade de spelat då, 1984, året innan. Det var ja. den turnén som jag fick se första gången. då. Deras ljudtekniker drog, drog upp reglarna. De hade det bästa ljudet. Så det var ju en liten kupp de gjorde. Mm. Uh, så de var ju väldigt populära året efter fortfarande och gavs ut på den här turnén. Jag har min utställning på NK en tick, liksom. nu kommer en världsartist här igen. Vi brukar skylta i skyltfönsterna som en, ja, en gest till artisterna, vet jag inte, men kanske för att sälja mer skivor eller böcker. Så de bad mig ta fram en stor bild. Det blev en, en, en sån här bild man ser på fasaden nu för tiden. Problemet var att, det var inget problem, men jag löste det så att jag, jag gjorde en sån, fast maskinen fanns i England. Det fanns bara tre maskiner i hela världen som kunde göra sådana här stora bilder. Mm. Oh, just det. det blev åtta kvadratmeter stor. Jag hade tänkt ut exakt hur den skulle se ut. Jag hade gjort min namnteckning på en lilla Diat som blåstes upp. Liksom, ja, ganska mm. stort. Det blev mm. en och en halv meter namnteckning på den där mm. bilden. Men den kom för sent. Den kom kvällen innan konserten. Och NK yes. hade redan gjort sin skyltning. Sin skyltning då. Ja. Ja, där står jag med en bild. Jättebra bild, men den är för stor för att hänga hemma hos mig. Liksom. Jag hade mm. inte så stora väggar knappt. Så jag tänker, äh, jag går med den här bilden till Råsunda. Jag tar den under armen när tygrullen och går till Råsunda. Och så frågar jag efter Thomas Johansson, Emma Telstad, promotorn. Och eh, Thomas tyckte liksom att, nej häng den sätt upp den backstage. Mm. Så gjorde jag det. Dagen efter så fick jag på något vis reda på att Queens manager Jim Beach ville att jag skulle komma till Grand Hotel där bandet bodde. Och då passade jag såklart på, jag visste inte vad de ville, men jag passade på att ta med mig de bilder jag hade tagit i Montreux. Och jag har alltid liksom lekt med kameran när jag, när jag fotograferat, framförallt när jag rockmusik då i och för sig. Och jag hade med mig min portfölj och visade lite bilder som jag hade tagit. Då. Och då tyckte de att ja, det här var ju spännande. De har ju Mest sett pressfotografernas bilder eller studiobilder som de gjorde i samband med skivkonvolut och sådana saker. Och jag visade suddiga bilder ungefär med rörelse och skärpa och lite andra experiment. Så de tyckte liksom att här är ju spännande. Häng med på turnén. Så. Lång historia. Lite kort. Det är lite en kort. fantastisk ja, historia ärligt talat. Det är sånt som man blir lite... Man önskar att det kan drabba oss alla. <laughs> Nej, det, men det, var en, en det var ju en häftig grej. <laughs> Nette, vem skulle du vilja ha turnerat med? Hänga med på turné? Ja. Alltså, hade prins levt. Asså? Jag hade inte tackat mm. nej till han eller David Bowie. Mm. <laughs> nej. Tänk! Ja. Ja. Nej, men Häftigt. sånt det är så spännande. Jag, jag pratade lite snabbt innan om att vi skulle liksom nämna under de här eh, intervjuernas gång vad foto kan betyda och vad foto innebär mm. Liksom, mm. för många människor och så. Och det jag tänkte på så när du berättade dina historier det är ju det här att förutom att foton är att man kommer igång på det, liksom, det rent estetiska och det, det, det andra, så är det ju faktiskt ett väldigt starkt memory av när det gäller musiken. För mig är det jättemycket mm. det. Så slungas man slungas direkt tillbaka till det, den tiden när konserterna eller vad man nu lyssnar på den där låten. Mm. Det, är ju, liksom, det betyder jättemycket. Ja. Det ser man ju också när folk kommer och tittar på bilderna. Mm. Jag kan så... ju berätta då, liksom, det här blev ju... Jag var ju ganska stolt över det, såklart. Mm. Tyckte det var häftigt. Uh, Jim Beach, han, han lät skicka business class-biljetter till mig. Han bokade in mig på samma hotell som bandet bodde på. Jag lärde känna både roddare och, och ja, runt omkring folk och mm. bandet. Då. Och sen har det blivit en signaturhistoria för mig. Den har jag berättat i 35 år. Mm. Det är 35 år sedan det här. Jag har bland annat en kompis, han heter Jocke, som har hört den här historien i 20 år i alla fall, så länge jag har känt på den. <laughs> Just det. Men han har då hela tiden sagt, när får, se, när får jag se dina queenbilder? Ja. De har alltså legat i 35 år mm. i mitt arkiv mm. tillsammans med hundratals andra artister. För att hela tiden har jag bara fotograferat för min egen, som ett eget projekt. Mm och att någon gång ställa ut. Ja, för det, det, är först, det är två år sedan som du började rota i det jag arkivet. Jag hade sett Bohemian Rhapsody-filmen och så tänkte jag på Jocke, liksom att ah, han kommer att få se mina bilder nu. Så mm. att jag, jag ringer Jocke och så säger, du, du kommer att få se dem men du får hjälpa till att liksom, ta fram dem. Så det gjorde han. Och det blev även en bok, inte bara en utställning. Det blev en, bok. Mm. en väldigt fin bok. Ja, jag är jättenöjd. Bandet, fick de chans att se alla bilder eller var det delar? Nej, men alltså, så här var det. Brian May, han är för övrigt doktor i astrofysik. Det är nog världens mest intelligenta rockmusiker. Mm. Men, åtminstone välutbildade rockmusiker utanför sin karriär. Då. Men han var också då väldigt fotintresserad. Så när han ser att jag kommer med min där, den svensk tillverkade kameran som mm. finns på månen sedan 1969. Då blev jag extra nyfiken. Då. Så han ville att jag skulle framkalla filmrullarna efter varje konsert. Så dagen efter då så åkte jag runt till ett labb. Liksom ofta var det dia, jag, jag använde diafilm. Fick det framkallat och sen satt vi och kikade på bilder han och jag. Efter, eller före nästa dags konsert kan man säga. Det var ju ungefär då man hade tid med sånt. Sen har man ju hört talas om en del barrunder också. Med både Brian May och ja, Easy Det är Easy som där som du ska känna dig helt fri att berätta om. Den här. <laughs> alltså, grejen är att det, det, det hände inte så där mycket. Eller jag har inga bilder på nåt som hände backstage. För jag var så fokuserad på att göra det som, de, som Jim bit hade bett mig göra. Det vill säga håll på och experimentera. Du får fri tillgång till ett antal konserter på turnén. Du får vara med liksom när pressfotograferna måste gå ut. Då är du kvar. Jag var ofta ensam i kameradiket liksom, på de här konserterna. Mm. Uh, Extranumret till exempel som finns på bilden bakom mig här. Uh, den kallar jag för God save the Queen. Den, den sjunger de, sjunger God save the Queen och då kommer Fredrik med, med manteln liksom, på mm. kronan. Och det är inte många jag tror inte det är några pressfotografer har det. Det cirkulerar några bilder på nätet såklart. Men, men det var väldigt speciellt att kunna mm. vara där själv. Och få vara kvar då till, till det Precis. extra numret som de gjorde. Så, Så syns men det också på många bilder att du är ensam fotograf. För det är vinklar som inte någon annan. Det är, det är ett annan... Ja, jag hade ju fri. Jag kunde, ju gå, jag, jag kunde ju gå runt hela scenen. Ja. Och det, var, det var en enorm scen, liksom, så att jag kunde hitta vinklar som ja. var väldigt speciella. Absolut. Jag tänkte på det när du, när du sa att du inte fotograferar på barhängen eller något sånt där. Det kan ju, kanske, många fotografer har ju det som att Till exempel Terry O'Neill, han, mm. han, han har massvis bilder, vet jag. Mm. Men han kommer aldrig visa. Nej, just det. Och han har, jag vet inte vad han gjorde nu efter sin död. Men han, han hade ju det som sin att aldrig någonsin mm. visa en bild på baksidan. Alltså andra sidan. Nej, men jag kan berätta i det sammanhanget att eh, när jag skulle göra den här utställningen så jag ville ha kontakt med Queen. 1984 eller 1986 eh, fanns det inga mobiltelefoner. Jag har inga mobilnummer till dem. Det fanns inte ens internet. Så självklart så har jag inga, inga e-mailadresser heller. Men genom Thomas Johansson på EMA fick jag kontakt med deras agent som i sin tur kontaktade Jim Beach och bandet. Och Jim Beach var väldigt noga med att fråga. Liksom, han ville se vilka bilder jag tänkte ställa ut. Helt enkelt. Mm. Och, och det handlade ju helt enkelt om att det inte var bakombilder liksom, ja, som det. de inte kunde stå för. Det här var ju bara konsertbilder. Så att. Jag får säga all heder till er att, ni, att man är så, Även fall vi som lyssnar kanske vill höra lite. Jag lite grann hör det till min historia också att jag, jag var så fokuserad bara på att göra det som jag ville göra liksom, mm. för dem. Och, men som sagt, Brian May tittade på i stort sett alla bilder som jag tagit redan då och valde ut ett helt gäng liksom, som han tyckte var häftiga. Då. Och, de har då dykt upp på skivomslag och mm. sådana här låtböcker, sångböcker. Ja, just det. Så att, jag, jag kan inte säga att de inte publicerade, men i det, i det fall de är publicerade så är de publicerade av Queen själva. Så det är speciellt. Ja, verkligen. Jag tänkte att vi kunde gå in lite på, på bilderna också mm. eh, för sig. Och nu pratar du ju om eh, Brian May till exempel. Eh, du har ju en bild som heter Red Special mm. eh, som är ja, det, hans ja, jag, gitarr. Exakt. Eh, jag kan i sammanhanget då säga att all, alla bilder har jag gett eh, en titel i form av en låttitel i deras stora liksom kartotek. De har ju ja, närmare 200 låttitlar. Liksom. Men Red Special är ingen låttitel utan det är vad, de kallar, vad han kallar sin gitarr. Jag tänker mig att det kommer från den röda färgen på, på själva gitarren. Han byggde den tillsammans med sin pappa när han var i tonåren. Den blev färdig när han var 16 år. Det här var 1963. Och, eh, han var otroligt duktig gitarrist som ung men de hade inte råd att köpa någon riktigt bra gitarr. Så de började plocka ihop delar liksom, och bara planera det här gitarrbygget och samla ihop, liksom, ja, spara ihop så att de kunde köpa riktiga mikrofoner såklart. Men för övrigt så byggde de av delar som de hade hittat. Halsen på gitarren, det är tre trästycket från en öppen spis, spiselkransen. De här markeringarna på halsen som man ser liksom prickarna för att se var, var man ska lägga koden. Det är och knappar från en skjorta. Om de fast det, in liksom. det är in. Träet var så gammalt så det var maskätet. Så att det finns lite maskhål på, på halsen mm. som han har maskerat med och inte en trästickor och sen slipper över och lacka. Mm. Men vilken grej att bygga den i den kvaliteten i så fall eftersom han spelade. Han spelar mm. fortfarande på den gitarren. Och äh, det finns några roliga, roliga detaljer till. Liksom, svajarmen. Tremolon säger man Du som är... Musiker. Ah, vi säger svajarmen. Uh, den har ju en fjäder. Den kommer, det är en ventilfjäder från en motorcykel. Själva armen kommer från en pakethållare på en cykel. Det är kul. Och, det är så och ploppen längst ut den kommer från en strumpsticka. Oh. Så det är roliga ja, Det är vilken, jättekul. Alltså. Vilken grej. Mm. och Han spelar inte med plektrum, utan han spelar med en, ett, ett mynt. Sixpence-mynt, tror jag det var. Och äh, Queen turnerar fortfarande i form av Brian May och trummisen Roger Taylor. Och numera har man en, sång, en amerikansk sångare som heter Adam Lämpet. Och han spelar fortfarande på den gitarren. Mm. Förra vintern spelade han i Australien och de hade en sån där välgörenhetskonsert för alla, alla fireworkers i Australien under de här stora bränderna. Och den var med. En är... annan bild som jag tycker vi också ska ta upp. Det är faktiskt den här stora bakom mig. Uh, mm. Who Wants To Live Forever. Just det. Kan du inte berätta om den? Ja, den är tagen i Nevert Park. Det var nämligen så att, att Queen hade två konserter på Wembley Stadium under turnén. Uh, men de var ju uh, inte överbokade, för kan man, men det var slutsålda. Och man ville ha en, en konsert till i London. Men Wembley var det var, full, det var bokat med något annat. Så då valde man att lägga den i en park utanför London som heter Nevert Park. Och eh, Man hade sålt 120 000 biljetter. Vändkorsen gick sönder när publiken skulle in, så det var väldigt folk. Man, mm. beräknar med att, man beräknar att det var säkert 200 000 människor där mm. på den här konserten. Mm. Och det finns flera anekdoter från... Ja, vad som hände i publiken, men den kanske bästa att berätta det är en, en kvinna, ett fan, Queen-fan födde ett barn liksom mitt i publikhavet. Oh, herregud. Ja, herregud. Så oh. det var häftigt. Och jag stod då i kameradicket längst fram och kan väl säga att jag fick den sista bilden på Freddie Mercury när han stod på en scen med Queen. Mm. Ja, för det blev hans allra sista konsert med Queen. Mm. Det blev den sista konserten med Queen, ja. Sen hade han ju lite andra projekt efteråt då med Montserrat Caballé den här mm. Barcelona Opera. Han var ju verkligen ett musikaliskt geni, eh, men han fick HIV. Ja, 1987 eh, så blev det konstaterat att han hade HIV. Mm. Eh, det här pratades inte om, eller han, bandet eller ja, Fredde själv pratade aldrig om sin sjukdom. Men då, då hade han fått viruset i alla fall, 1987. Och bandet bestämde sig för att vi, vi ska inte turnera någon mer. Två år senare så hade han fått utvecklat AIDS. Immunförsvaret var så, så försvagat liksom, så att han hade sår på kroppen som inte läkte längre. Och 20, eller 1991 då, så dog han. Mm. Och fortfarande en dag innan han dog så hade han inte medgett att han hade AIDS. Men då gick man ut med en bullentin och, och dagen efter dog han. Men han, vill, han ville göra musik ända ja, in i det sista. Han ville inte ha intervjuer om sin sjukdom och så vidare utan han ville producera musik, spela in musik. Eh, gav sig ut ett par plattor till medan han levde och sen ytterligare någon platta efter att han hade dött. Ja. Men han var väldigt svag mot slutet. Då. Mm. Det var världen en sån artistfattigare, verkligen. Eh, men vi kommer ju lite in på ditt hjärtprojekt då. Eh, Faktiskt, om man kopplar ihop det här just med aids och eh, ja, AIDS förebyggande verksamhet. Ja, exakt. Och det, det är en ganska ja, logisk koppling kan man säga. För Som jag berättade då så har jag varit mycket i Sydafrika. Det började med att jag åkte och hälsade på mina kusiner och har varit där flera gånger och hälsat på dem under åren. Men mina resor till Sydafrika blev extra intensiva från 2005. För Då var det en svensk eh, företagare som skulle bygga upp en, en verksamhet i Sydafrika och han märkte att hans personal, de var sjuka. De var hemma liksom på begravningar och många har dött sen i aids. Så den verksamhet han byggde upp den en, en man kallar för private, private Game Reserve, säger man i Sydafrika, alltså en safarianläggning helt enkelt. Mm. Och den låg då i ett område där AIDS-epidemin hade sitt starkaste fäste om man säger så. 30 procent av befolkningen var hiv-positiva. Det handlade inte bara om den vuxna befolkningen, utan det var även skolelever liksom, och lärare dog i aids och så vidare. Så Han heter Dan Olofsson och han, han tog ner ett team där och, och undersökte vad kan vi göra? Och det bästa är då bromsmedicinerna började komma, även om inte de var fria i Sydafrika, men man sa att liksom, den generationen den får väl lov att vara förlorad. Liksom. Vi kan inte rädda dem. Men vi får se till så att ungdomarna inte hamnar i, i den tragedin. då. Så man jobbar i skolor. Man ger ungdomarna en drömbok där de får skriva in sina drömmar, vilket kanske inte är helt självklart när föräldrarna inte, kanske inte ens lever eller är arbetslösa eller är sjuka. Vad har vi för framtid för? Så man, man hjälper dem, coachar dem att fokusera på sina drömmar. Har du då formulerat din dröm så det gäller det att nå den också. Och Då måste du plugga bra i skolan och du får inte bli smittad på vägen, liksom. för då dör du innan du når dit. Väldigt enkelt budskap, men det har slagit väldigt bra. Och man jobbar, har nått hundratusentals elever på de här 16 åren som det är nu. då. Och jag var med från början och gjorde dokumentationen för hemsidor och fundraising. Gjort bok om, om det här projektet också för fundraising. Och Det handlar om aids. Fredde Mörkelry dog i aids. Så jag, jag vill bidra till liksom mm. AIDS förebyggande verksamhet. Så att nu har jag gett 100 kronor av vinsten på boken mm. till just Staff for Life. Och det kan bli andra organisationer i framtiden, hoppas jag. Och det är även Sydafrika. Liksom. Mm. Queen spelade i Sydafrika 1984 på Sun City. Jag var där samma år. Cirkeln. Ja. Cirkeln Det är lite Serklund. häftigt. Mm. Det, det är jag stolt över. Jag har varit med om, om på mina utställningar, att jag har skänkt något av mina verk och så har vi auktionerat ut dem. Så idag är jag faktiskt sponsor för en hel klass i det här projektet. Mm. Vilket känns fantastiskt. Det här var jättekul. Vi måste ju göra fler sådana här avsnitt. Mm. Men vi säger tack för idag och hoppas att vi får se våran publik här på utställningen. Mm. Tack snälla! Ja. Tack Torleif! Tack för att jag får vara här, mm. det är häftigt!